Vi börjar med gästerna. Grattis till 3 poäng och varsågod och ge din syn på den här matchen. Tack. Vi kan börja så här att IFK Norrköping har idag säkrat en Europaplats och det tycker jag är en alldeles enastående prestation utav alla som har haft en del av det. Mycket bra gjort skulle jag säga. Dagens prestation kan man säga att BP gjorde det jättesvårt för oss i första halvlek. De var väldigt disciplinerade och vi kunde inte luckra upp deras försvar. De hade absolut de farligaste målchanserna med sina kontringar. Andra halvlek så började vi bättre tycker jag och gjorde ett mål och sen föll vi igenom ganska markant i vårt egna spel så att, och BP skapade många farligheter så att vi hade en hel del tur med oss idag för att få med oss 3 poäng. Så prestationen önskar mer framöver, men resultatet är vi väldigt glada för. Tack så mycket. Robban. Jag börjar med att gratulera Norrköping. Ärofyllda förluster börjar bli jobbigt nu och det gäller ju att gruppen orkar jobba vecka efter vecka. Nu har vi inte så lång tid kvar på oss att rädda upp säsongen. Det gäller att ha samma inställning, göra det jobbet vi gjorde idag. De följer allting exemplariskt. Jag är ruggigt stolt över prestationen som de lägger ner idag och gör. Jag tycker vi har otur att vi inte vinner matchen. Men så är fotboll ibland. Norrköping är ett topplag. Jag har sett dem många gånger i år och tycker att de har varit ruggigt bra i långa stunder. Och idag lyckades vi neutralisera dem och skapa ruggigt många chanser själva. Därför tycker jag det är så otroligt tråkigt för killarna att bära frukt den här veckan. I träning och glädje inför Elfsborg hade varit fantastiskt. Det hade de varit värda. Men nu är fotbollen som den är. Och resultatet gick Norrköpings väg. Och det är bara att gratulera. Och sen ta nya tag och försöka göra en likadan prestation på måndag. Så ser det ut.